Jag har ett vanligt yrke som fönsterputsare. Jag blankar rutor hela dagen, inget märkvärdigt med det. Men yrket har någonting att ge, du skulle säkert fatta det. Och du får se vad jag får se när jag putsar fönster. En gangster bodde i en svit och plötsligt kom polisen dit. Och killen hoppa ut med flit när jag putsar fönster. Men yrket ger ett ansvar inför allting som jag ser. Och när det blir allt för intimt, då åker skärmen ner. Pyjamasar bredvid varann och nattlinnen såg jag ibland. Och de som tog dem på min sand när jag putsar fönster. En filmstjärna som jag har sett från Bions fjärde bänkparkett. Han visar sig ha stödkorsett när jag putsar fönster. Men yrket ger ett ansvar inför allting som jag ser. Och när det blir allt för intimt, då åker skärmen ner. Solo! Varianter kvar.